Ja, jag går ut och tvättar bilarna. Nej. Det kan jag lösa. Jag tvättar bilarna. Då tar vi den så. Då har vi avfettning, högtryck. Vi kör högtryck då. Tänk på att det är högtryckstvätt där. Jo, jag vet det. Högtryckstvätt. Det kan inte vara så mycket tryck i denna. Oh, jävlar, hur gick det? Gick det bra eller? Jo, det gick bra. Det är lugnt. Det här klarar jag nog. Kör det. Så, då har vi gjort alla program här. Oj, vad fin den blev. Så, ja, det gick ju bra. För då är ju toppen ställe. Bra tryck i slangen också.